Varmt välkomna till höstens sista avsnitt av Svenskpodden, som den här gången handlar om en av de mer framgångsrika pedagogiska modellerna under de senaste decennierna, nämligen genrepedagogik. Mina gäster idag är två läromedelsförfattare som båda har lång erfarenhet av att undervisa och skriva om genrepedagogik. Det är Kristina Asker, universitetsadjunkt vid institutionen för nordiska språk vid Uppsala universitet. Kristina arbetade tidigare många år som lärare i svenska som andra språk. Och min andra gäst är Susan Nieland, lärare i engelska och föreläsare på Uppsala universitet. Susan kommer också att prata engelska i vårt samtal. Innan vi rullar igång avsnittet ska jag också berätta att den här podden sponsras av Sanoma Utbildning, vars målsättning är att göra marknadens bästa läromedel. Hej Susan Nieland och Kristina Asker och välkomna till Svenskpodden. Tack. Vi ska prata om genrepedagogik idag och varför det här sättet att arbeta med språk har haft ett så stort genomslag i Sverige och i många andra länder med för den delen, och hur genrepedagogiken har förändrats sedan den kom in i skolor i Sverige. Men först tänker jag vi börjar med begreppet genrepedagogik. Vad är genrepedagogik? Vad säger du, Susan? Well, I think that the term genre or genre is something very broad, and Pauline Gibbons describes it as any language event that we partake in as members of our culture, whether it's spoken or written. And for example, it could be buying a ticket at a train station or trying to write an explanation text on how something works. And I think that once we're more aware of the purpose of the interaction, then we become aware of that the interaction has a particular structure and particular language features that match that structure. And once we can make those explicit to the pupils, then they will find it easier to actually write, for example, or to have a good interaction in many different contexts. Ja, jag håller helt och hållet med om det. Det är ju så att det kan användas som ett sätt att arbeta i klassrummet med texter eller andra språkaktiviteter som man ska göra, som gör att eleverna får en förberedelse inför det de ska göra. Man visar upp olika mönster på texter till exempel, så att de blir mer förberedda inför sina uppgifter i skolan till exempel. Och nu är ju genrepedagogiken väl etablerad i svenska skolor. Men om vi tänker, varför växte den fram från början? Vad var utgångspunkten för genrepedagogiken? Ja, den kom ju från början från Australien skulle man kunna säga. Det växte fram utifrån funktionella grammatiken, den systemisk funktionella grammatiken där. Och man använder den rent praktiskt i skolor därför att man upptäckte att det var många elever som inte riktigt hade engelska som sitt modersmål kanske, eller de hade var inte förberedda för skolspråket riktigt när de kom till skolan. Och då upptäckte man att den här funktionella grammatiken, att man såg i vilket sammanhang skulle den här texten användas, eller det här det kan ju vara muntliga texter också om man säger så. Så upptäckte man att det här sättet att tänka på texter, det här sättet att arbeta med texter hade väldigt bra effekt på deras skrivande eller deras skolresultat överhuvudtaget. Och då spreds egentligen den pedagogiken till andra skolor i Australien, och det var liksom rätt läge för att använda det. Så det är en hel... Ja, det blev mer och mer forskning runt detta, och det kom så småningom till Sverige, kan man säga. Ja, vill du lägga till något där? Yes, I guess just that I have been working very much, or had been working very much with this way of working in England. So that had come maybe in the mid-90s. When we were starting to look at different types of text and being more aware. But we also, I think, realised that this is actually a method that should be worked not just in the Swedish class or in the language class, but this is actually something that goes right across the curriculum, because every subject teacher has a way of using language to describe or to explain or to instruct.
So I think this was very important for us anyway, that we tried to find ways of working across the curriculum. Precis, jag tror att det var en viktig utgångspunkt, att man tänkte sig på språket i alla ämnen. Och nu, det ledde oss in perfekt med nästa fråga, för att apropå läroplaner då. LGR och även LGY är ju uppenbart influerad av forskningen kring genrepedagogik och kring språkutvecklande arbetssätt. Kan ni ge några exempel som ni tycker är särskilt tydliga? LGR till exempel, Susan. Yeah, I'm very interested actually that when LGR 11 came out, I was very excited, I would say, to see that there was going to be some mention of different types of text, because this is the way I had been working and saw the positive effect it had. So, but I was also quite surprised actually that even in årskurs 1-3 there was a mention of förklarande texter, which is actually quite a difficult text. But there was also right across the board a mention of argumentera, att man kan instruera, förklara, återberätta, mycket mer berättande text också. But what I also thought was very interesting was this idea of functional grammar, as you mentioned. There was a lot in the läroplan about, excuse me, about sentence construction, meanings construction, about being able to use sambands or to connect ideas, for example, and even for maybe older children to be able to manage a more complex sentence with a bisats and huvudsats in order to help them to explain, for example, cause and effect within a sentence. Och det har man ju sett i LGY och även i vuxenutbildningens nya kursplaner och så vidare. Där ser man också samma mönster kommer tillbaka, att man nämner argumenterande text, förklarande text, utredande text, berättande text, fast det börjar fasas ut kanske mer där då. Men man nämner det som begrepp, men man pratar inte om direkt genrer i det sammanhanget, just eftersom svenskämnet har ju sin definition av genre, så att jag tror att det kan vara en poäng att man helt enkelt kallar det för just de här sakerna, argumenterande, instruerande och så vidare. Och just i ämnet svenska som andraspråk är det fantastiskt. Man har nytta av det som lärare också, att veta vad är det för typer av texter vi ska använda oss av i den här undervisningen. Så att det tror jag, det är fantastiskt att det kom in. Men som sagt, just ordet genrepedagogik kanske kan vara bra att man inte nämner så specifikt. Men det ger en möjlighet att arbeta explicit med vissa typer av texter. Du som undervisar och på lärarutbildningen, hur resonerar dina blivande lärare där kring begrepp som genre och texttyper? Jag skulle säga att det beror mycket på om de ska bli svensklärare eller inte. För jag menar, ska man bli svensklärare då har man alla möjliga andra genreidéer och genrebegrepp att hålla sig till. Ja, men man tänker skönlitterära genrer, epik, lyrik, allt möjligt, dramatik. Alltså då tänker man på det sättet. Filmgenrer kommer ju också. Men det behöver vi ju inte blanda in i det här sammanhanget. Man skulle kunna kalla det textmönster om man ser det mer som ett arbete i klassrummet, textmönster, man visar upp olika textmönster. Men då får man ju bort lite av det där med syftet med texten och det blir liksom som väldigt instrumentellt. Gör så här när du skriver, som en sån här instruktion till hur man skriver en text. Och det är inte riktigt det. Tanken med genrepedagogiken är att man ska bli medveten om att olika texter har olika syften och att man ska bli medveten om att vissa språkliga formuleringar på olika sätt kan bidra till att få fram det här resultatet som man har tänkt sig då. Så att det gäller att medvetandegöra kanske både lärare och elever om vad texter har för syfte. Inte gå rätt ner i språket och i efterhand då kanske korrigera vad som har blivit fel, utan i förväg tala om vad är det som ska åstadkommas med den här texten. Vad vill jag få ut av den här texten? Och vad förväntas av texten? För många elever känner sig kanske mer vilsna jag har inte sett såna här texter förut eller har aldrig tänkt på dem som utifrån, utan går in i innehållet direkt, reagerar på innehållet men tänker inte, det beror på att den var upplagd lite på det här sättet och de här orden påverkar mig så att det blir det här resultatet. Så man tänker sig långa texter kan man behöva bena upp på det viset som lärare och som elev.
I think what's exciting about working with text in this way is that you, with the pupils, investigate the text. Yeah. Here is a model text. What is the purpose of this text? Well, for example, a brochure, its main purpose is to persuade you maybe to come and visit the Vasa ship, for example. But however, there's lots of information in that brochure as well that isn't persuasive in its element. It might just be opening times, and that's not particularly persuasive. So the brochure itself has a persuasive element that lures the reader in, but it also has an information aspect which, as I said, doesn't have that persuasive element. So when you start analysing text with pupils, you realise that there isn't just one purpose maybe within that text. There are several. Om vi ska prata mer konkret då, arbetet i klassrummet. Hur kan genrepedagogik och det här sättet att arbeta med språk stötta och utmana elever i klassrummet? Vad skulle ni säga var de största förtjänsterna där? Well, I work very much with låg- och mellanstadium, and I think this idea of finding a real text, if you like, that has a purpose, and trying to see the content of that text has some kind of importance in terms of other areas of the curriculum as well. So it could be an explanation on how something works, or it could be simply a story. But when we start looking at the text, the most important thing, of course, is to be able to read and understand that text and have strategies to do that. So we use a method called before, during, and after reading. And of course, before reading is about giving them a context for that text to be able to access the information in that text before they start reading. So we don't ever start a text cold, if you like. We always warm up to the text with words they might meet, the purpose again of the text, and the context as well. During reading, we have a very specific way of reading the text so that understanding and meaning is at the forefront, so that the pupils are interacting and engaging with the text. We actually have, if you like, a transcript in our läromedel work so that teachers can have a little support as how you can do that with the text. But when we follow up the reading, we start looking a little bit more then into how is this text structured? What's going on? What's happening in this first paragraph? What's the author trying to achieve? And how do they achieve that? Through their choice of words, through the sentence construction. And then how does the text develop? And again, depending on the text type, you have different types of introductions, you have different ways of the text developing. So some texts might have more formal language, some texts might be in chronological order, time order. But what we start doing then is to deconstruct the text to look and see how is it built up. And this you can do simply just by photocopying a text. We have the kopieringsunderlag for all our texts. So basically cutting the text into paragraphs, putting it back together to see how it fits. How does each paragraph follow on from the other? Or simply just cutting up sentences and being able to see how a sentence is constructed. So we play a lot of sentence making games, lots of putting the text back together and exploring the tools, which tense is it written in, what Samban's order typical for this type of text, which subject vocabulary do we need for this text. So eventually when they come to write their own text with the help of the teacher, helping them to use those tools, the things that they have been exploring, applying it to a new context and to a new text, but with a similar purpose so that the text type remains the same. And I think what's wonderful about this is that the pupils see this process and they understand the process, and the more they become familiar with it, the more they see for themselves. So it's not the teacher teaching them and telling them what's in the text, they see it for themselves. Jag vet ju från egen erfarenhet och många kollegor träffat att man efterfrågar också såna här mönstertexter. Tydliga texter som innehåller allt. Som innehåller allt. Och det är inte så lätt att hitta de där texterna. Och ni är ju båda läroboksförfattare. Och har ni några tips? Så ni har suttit själva med er och letat också texter för era läromedel. Hur tänker ni där? Eller hur kan lärare tänka när man letar efter den här typen av texter som så tydligt visar för eleverna
Man måste veta vad man är ute efter för det första. Man måste tydligt klargöra för sig själv vad är det jag vill att den här texten ska visa på. Och så får man arbeta utifrån att man kan hitta det bästa möjliga. Om man ska ha en autentisk text så kommer det inte att gå att få med allting i en och samma text som man har förväntat sig. Det märker man när man söker texter som läroboksförfattare, att det är inte säkert att jag hittar den där fantastiska texten som har allt. Men tänker du att det är ett självändamål att man jobbar med autentiska texter, eller kan man skriva egna texter som läroboksförfattare eller lärare? Jag tycker absolut att man kan skriva egna texter. Det är ju ett bra sätt att göra det på. Samtidigt så behöver eleverna både och. De behöver se att det här är inte bara i teorin, utan det finns texter på riktigt som har de här mönstren. Det är inte bara i skolan vi hittar på de här texterna. För att blir det bara mönstertexter, då blir det på samma sätt som det var när man lärde ut språk bara genom grammatikregler. Och så nu tar vi olika övningar här som bara går ut på att du ska lära dig bestämd form. Men det är helt ointressanta texter. Det måste ju vara både intressanta texter och samtidigt någonting som ger. Så man får visa på de mönster som ändå finns i texten. I think at the same time though there's been such a big movement towards this way of working with pupils in Sweden that I think there's many websites now where you can go on and people are sharing good text as well. So you don't have to invent the wheel every time yourself, but absolutely you can write your own text as you said, depending on what it is you're trying to look at in the text. For example, when I started working in Sweden, the Sami, I couldn't find any text about the Sami in English, which is what I needed to teach my pupils. And so I absolutely made those up myself. But as I said, there's lots of resources online now where you can find text. Det finns mycket att hitta. Yeah. Men samtidigt så är ju läroböcker ett bra sätt också, därför då är det kanske kvalitetsgranskat och man har prövat det på olika sätt och man har kanske övningar till som passar precis i det här sammanhanget, så att det kan ju ha en viss betydelse. Och ni två har ju båda, ni har arbetat med genrepedagogik, ni har skrivit och undervisat och föreläst om genrepedagogik. Hur skulle ni säga, hur har genrepedagogiken utvecklats sedan ni först kom i kontakt med det i Sverige eller England då? För det har ju också kommit fler och fler läromedel och läroböcker med den här inriktningen, och numera får många lärarkandidater kunskap om pedagogiken under sin utbildning. Vilket också såklart har påverkat både kunskaper och önskemål då från lärare. Vad säger du om det här, Kristina? Alltså jag tänker att just cirkelmodellen har blivit som en självklarhet, skulle jag säga. Jag tror att det är ganska många som precis vet vad man pratar om när man bara säger ordet cirkelmodellen. Vilket ju absolut inte var från början. Nej. Det är många som vet hur de ska göra. De kan säga, men hur länge håller du på med fas 2? Eller hur länge håller du på med fas 3? De här termerna är väl etablerade. Ja, det tror jag man kan säga att de har blivit nu. Men samtidigt så har man väl också blivit mer uppmärksam på att det finns så otroligt många olika slags texter som man kan behöva arbeta med. Och i vilken ände ska man börja och hur ska man hinna med, och att man känner att det finns för mycket. Så kan jag säga. Vad säger du, Susan? Du som har jobbat länge med... I think it's been a really interesting journey. For me, it's been about giving teachers, if you like, a model text or a model way to work. So I hope that that's what I've managed to do with my other authors, to give teachers a model of how to use this in the classroom, because I think it's they need we all know, if you like, the theory, but it's very difficult to put it into practice. And I think when you have a model, then it's easy to work with. But I also think now what's happening is that some teachers, they've been working with this model for a while now, so maybe they don't need the support, if you like. But at the same time, I think it's different phases of the model that for my own journey anyway, for different phases of the model I working in different ways. So for example, now when you are building up the knowledge, there are so many ways you can do that, and every time I work with the circle model, I'm constantly finding new ways. Or when you're reading a text with meaning at the forefront, there's a new way now called Reading to Learn by David Rose, which has been translated into Swedish, and people are now looking at that aspect of the circle model. How can we really
because of läsförståelse and making sure that the pupils can get to that point where they can read mellanraderna and bottenraderna and support them in that. So I think that it's been a fascinating journey. Teachers have needed a lot of support to start with, but now I think there are elements of the circle model that are getting even more rich, if you like, in terms of examples from forskning. And with many books being translated into Swedish from people like David Rose and J.R. Martin and Pauline Gibbons, who's now come out with another book and so on. So yes, I can see it all the time improving. And even though I've been working with it for 25 years, I'm still improving different elements of that circle model. It never finishes. It's always something to develop. Härligt. Samtidigt har det också kommit en del kritik mot att genrepedagogiken blir alltför instrumentell, fyrkantig. Hur tänker ni kring den kritiken? Ja, jag kan ju säga att det hör man ibland och då tycker jag kanske att man, alltså då har man inte förstått vad det går ut på ett sätt. Men det finns ju en viss risk när många håller på med det lite på känn eller bara gör det sådär. Jag vill pröva lite grann och tror att det är så enkelt att man bara håller på med det en liten stund och så går man över till något annat. Man måste på något sätt sätta sig in i det och det är en helhet. Man måste se det som en helhet. För det finns ju en viss risk att om man bara gör det för att man ska göra det eller nu kör vi lite argumenterande text, nu tar vi lite berättande text, nu tar vi lite återberättande text utan att riktigt veta vad man håller på med, då blir det nog det. Då finns det risk som med alla metoder, om man nu ska kalla det. Det finns alltid risk för att det missuppfattas. Och det är väl det som en del har sett. Att det är en ganska ett komplext sätt att arbeta med texter, men det är väldigt givande. Alltså det är ju det tycker ju jag. Men det är väldigt givande och det gör att man blir uppmärksam på olika sorters texter. Och elever behöver det för framtiden. De kommer att behöva det i livet överhuvudtaget. Och ska de fortsätta studera så kommer de att behöva, bara det här att läsa mellan raderna. Det är otroligt viktigt och det gör man lättare om man faktiskt har lärt sig att bena ut texter i skolan redan. I think that it's a little bit like cooking. You learn the basics, you learn how to boil, you learn how to fry, you learn how to... And then you can then be very creative later on and play with ingredients. And that's really what I think we're trying to do. We're giving pupils the basics in understanding the different purposes of different texts and the functional grammar and how it works. And then, of course, you can let your creativity develop later on. But I think it's better that way than expecting pupils to be creative, and yet so many pupils in the past just being stood with a blank sheet of paper and not knowing where to start writing, for example. So if we can teach the pupils the basics and then get creative, and then I think that's a wonderful gift actually. Hur tänker ni, hur kan genrepedagogik gynna, jag tänker vuxna och äldre ungdomar som redan har med sig då förebilder på textmönster från en annan kultur än vår svenska? Hur kan genrepedagogiken där stötta och hjälpa dem? Ja, det är ju en viss utmaning, för ofta har ju de ett mönster med sig från hemlandet eller den skola man har gått i där det är på ett visst sätt. Och så kommer man till Sverige och så vet man inte riktigt vad som förväntas. Man kanske tror att det är precis på samma sätt som om man nu tar till exempel man kommer från Kina. Helt andra kanske textmönster än vad vi har, eller det vet jag att det är. Och då är det inte så lätt, man tror att man ska översätta vad man skriver texten på kinesiska och så översätter man den till svenska. Man kan jobba så, men det blir ofta inte bra texter som fungerar i Sverige. Eller i på grund av att textmönster skiljer sig. Eller det är inte bara grammatiken och de enskilda meningarna det handlar om. Man måste liksom jobba med både och. Och där tror jag absolut att det har otroligt stor betydelse. Jag tycker nästan att det är en skyldighet att liksom, lära ut just sådana saker. Vilket man nog inte riktigt gjorde tidigare. And I think it's very interesting as well to compare, and if you're working with a group of pupils, to actually look and take from it. Every time we start with a new subject, for example,
in science or whatever, what is it you already know? What is it you want to know? And what did you learn? So I think that idea of what is it you already know about this text type, because sometimes we start a new text type and we assume that the pupils don't know anything. Ja, ofta gör de. So I think that start of actually finding out, what do you already know about writing this type of text, because then that helps the teacher to focus on what's important and what they need, the pupils, so that we don't just start from scratch every time with a group of pupils assuming they know nothing about writing that text. And it also saves time, of course, because they already know a lot about writing that text. We don't need to focus on all of that circle model. We can just focus on different aspects, because we find out what is it you actually need. So when it comes to bringing in your own ideas or your own patterns from other cultures, I think it's really important to let them explain first how they would organise or structure texts, and then look at models and compare and contrast and so on until you can yourself see the new pattern. Precis, för om man är vuxen och kommer till ett nytt land, då har man ju så mycket med sig, så det är så viktigt även i läroplanen, så betonar man verkligen att man måste se på vad man kan och använda sig av det man redan kan. Så det är ju otroligt viktigt. Samtidigt så har man ofta kurser som går på ganska kort tid. Det är mycket som man ska få in. Då måste man ju också använda sig av det som de här eleverna redan kan, såklart. Så det håller jag helt och hållet med om. Man kan inte börja från början och göra det som om de var helt blanka blad. Utan de behöver få hjälp att se vad skiljer sig, precis som du säger. Vad är det som skiljer sig mellan mitt... Och det ger väldigt mycket. Alltså när man gör sådana där jämförelser så ger det väldigt mycket. Avslutningsvis då. Genrepedagogiken har ju onekligen haft ett enormt genomslag i Sverige, i många andra länder. Vad skulle ni säga, kort, ni får 30 sekunder på er, vilka är de främsta förtjänsterna med att arbeta på det här sättet när det gäller att stötta och utmana elever så att de lyckas i skolan, i jämförelse då kanske med en mer traditionell undervisning? For me, I think it's all about empowering pupils. That they feel that they have the tools they need in order to be able to read text and write really well written texts in lots of different contexts. Man ger elever redskap att klara av att skriva texter. Man ger också lärare redskap att undervisa om olika typer av texter. Och man slänger inte bara ut elever i vattnet som inte kan simma, utan de får lite stöttning på vägen. Det ska jag säga är det absolut viktigaste. Och med de avslutande orden från Susan och Kristina så tackar jag mina gäster och dig som har lyssnat. Gå gärna in på sanamoutbildning.se/svenskpodden, för där hittar du ett lektionsupplägg från Kristina som handlar om hur du kan arbeta med instruerande text i klassrummet utifrån cirkelmodellen. Där hittar du även ett tips från Susan hur man kan klippa isär och bygga ihop en återberättande text. Missa inte det!